Hej på er och hjärtligt välkomna. I den här föreläsningen så kommer vi att kika lite grann på vad Wordpress är för nånting och hur man använder ett CMS-system vi kommer att kika på de här olika alternativen till Wordpress som finns för Wordpress är ju naturligtvis inte den enda möjligheten man har om man vill ha ett content management system. Så vi kommer att kika lite grann på vad det finns för alternativ till Wordpress och sånt där också. Kommer att kika lite vad är det för saker som utmärker ett bra content management system och lite grann på hur ett CMS fungerar fungerar på stora hela. Ungefär halvvägs in i dagens modul här så kommer vi att installera Wordpress också. Så det blir mycket information idag och någonstans i mitten ungefär så ska ni få göra någonting också. Jag rekommenderar att när jag gör saker så gör ni dem också. När det, det gäller nästan hela kursen, när jag skriver kod så gör ni det också och så vidare. Så... Det kommer att lösa sig ganska bra tror jag om vi bara håller i ordning på det där. Sådär, första föreläsningen har börjat så smått och vi kommer att prata om Wordpress som ett CMS. Okej okay då. CMS, vad är det för något? Vi har ju stött på ordet några gånger tidigare. Wordpress är ett CMS och det står för ett Content Management System. Det är helt enkelt ett system man använder för att hantera content. Svårare än så är inte det där med CMS. Ett CMS är ansvarigt för att hantera de sakerna som finns på sajten. Det kan vara texter man har lagt in, ljud, video, logotyper och så vidare. Och så vidare. Allting som man sparar undan och vill ha på webbsidan presenterad för sig, det lägger man i sitt CMS. Det finns flertalet olika CMS-system där ute. Wordpress är, är faktiskt bara en utav alla CMS som finns. Eh, det finns många alternativ till eh, Wordpress. Vi kommer att kika på dem vad det lider också. Men eh, Wordpress är ju som sagt det vi kommer att fokusera på här i kursen. Så mest kommer det att handla om Wordpress. Wordpress är ett CMS. Det har blivit ett riktigt CMS skulle jag vilja säga med åren. Eh, om vi backar bandet en del år så var Wordpress framförallt ett system du hade för att kunna blogga. När du skulle göra en blogg så använde du Wordpress för Wordpress var på den tiden ett mer eller mindre renodlat bloggverktyg men det där har ändrats med åren. Wordpress är nu för tiden ett riktigt så att säga, CMS man kan använda till alla saker som du förväntar dig att ett CMS-system skall kunna hantera. Det finns naturligtvis många fördelar med att använda Wordpress. Det finns många stycken CMSer som vi har kommit fram till. Men det finns en del saker som gör att Wordpress blir ett bra alternativ. Wordpress är öppen källkod. Wordpress är fritt. Det betyder det att det aldrig är aldrig några avgifter du behöver betala för att använda dig av Wordpress. Det finns inga Inga som helst avgifter. Det är öppen källkod och när du använder Wordpress så laddar du hem källkoden och du kör källkoden och ingen kommer att fråga eller besvära dig om någonting någonsin. Wordpress är ett fritt programvarupaket helt enkelt. Att komma igång med Wordpress är tämligen enkelt. De har gjort det på det sättet att du på ett mycket enkelt sätt kan installera och bara använda Wordpress. Om du inte själv vill installera Wordpress så erbjuder de flesta webbhotell faktiskt sådana här one-click installers där du bara liksom startar igång ditt webbhotell och trycker på en knapp mer eller mindre och sen så har du en Wordpress-driven sida. Så de flesta webbhotellen har tagit hänsyn till att Wordpress är så utspritt som det är och har gjort det väldigt enkelt för oss att använda oss utav Wordpress. Wordpress ser ut att funka på ett visst sätt när man installerar det. Men hur det ser ut och hur det fungerar det kan du lätt bygga ut själv. Det är väldigt utbyggbart. Wordpress i sig är extremt modulärt byggt och du kan lägga till och ta bort moduler och komponenter precis som du, som du vill så att säga. Det är enkelt att designa om sidan. Det är enkelt att tillföra funktionalitet i form av nya plugins och så vidare. Wordpress är dessutom bra på att hantera texter. Du har mycket hjälp när du skriver texter och den är bra på bildhantering också. Alla de här klassiska sakerna som man förväntar sig av ett bloggverktyg finns och har utvecklats i många år sedan, eh, sedan Wordpress kom till. För Wordpress är inte direkt någon färsk spelare på banan direkt. Eh, det var en del fördelar med Wordpress men naturligtvis så har myntet en baksida också. Naturligtvis finns det även kritiska saker vad det gäller Wordpress också. Wordpress kan bli hackat, säger i och för sig det datorsystem som inte kan bli hackat, men Wordpress kan bli hackat. Nästan all hackerverktyg, eller vi kan säga som så att det finns två stycken grejer som gör att en Wordpress-driven sida blir hackad. Första grejen är den är inte uppdaterad. Du måste uppdatera Wordpress. Om du inte uppdaterar Wordpress så kommer den att vara öppen för hål. För precis som ni vet, de flesta gånger det kommer en uppdatering händer detta inte för att någon avdelning har gjort massa nya prylar utan för att en helt avdelning, en helt annan avdelning, där sitter det någon programmerare som säger "Ups!" Det vill säga om någon skriver sådär eller om någon gör sådär då kommer man ju in helt utan lösenord exempelvis. Så se till att hålla era Wordpress-drivna sajter uppdaterade. Ni installerar Wordpress en gång och efter den så är det faktiskt bara att klicka på en knapp och sen så uppdateras Wordpress. Så se det som prio nummer ett att hålla era Wordpress-drivna sajter uppdaterade. Det är superduperviktigt att hålla uppdaterade Wordpress-sajter igång. Dessutom alla de här Wordpress-sajterna som du har glömt av att du driftade, se till att uppdatera dem också. För det finns inget farligare än en gammal Wordpress-installation. En Wordpress-installation som har legat ouppdaterad i 3-4 år, den kan mycket väl innehålla sårbarheter. En Wordpress-installation som har legat ouppdaterad i 5-6 år innehåller definitivt flera stycken ganska farliga säkerhetshål. Så uppdatera Wordpress, jättebra tips. Andra bra grejen. Ja, utöver att hålla Wordpress uppdaterad är att välja bra lösenord. Det här börjar kännas som en... Jag håller med om att jag låter som en skiva som har hakat upp sig. Men bra lösenord är så viktiga idag. Ni vet när man... Eller det vet ni inte nu, det kommer ni att veta. När man ska skapa sin Wordpress-användare. Välj ett bra lösenord där. Välj ett lösenord som är framförallt långt. Ett lösenord som innehåller färre än tio tecken idag till exempel, det är ett ganska kass lösenord. Ni måste inte nödvändigtvis innehålla eller låta lösenordet innehålla jättemånga konstiga tecken men framförallt se till att lösenordet är långt. Tio tecken kan vi se som ett absolut minimum på längd på lösenord idag. Sen hur konstiga tecken du väljer att ha i ditt lösenord det får du välja själv men Längden är av stor betydelse för hur lång tid det tar att knäcka ett lösenord. Så Håll wordpress sajterna uppdaterade och välj ett bra lösenord framförallt på rotanvändaren eller administratören, den användare som ni skapar när ni installerar. Men se gärna till att ha bra lösenord på alla som har Log in på er Wordpress-sajt. Så är ni på banan. Jag lovar. Så nästa grej som har sett som lite kritik skulle vara cachning av sidor. Det finns massvis med sätt att lösa det här med att kassa sidor. Om du surfar till en sida, låt oss säga... Vi drar till med Aftonbladet. Vill du då att för varje person som besöker Aftonbladet.se att den personen behöver Ja, att varenda artikel ska hämtas ur en databas, det låter som det blir väldigt många förfrågningar till den där arma databasen. Så då finns det sätt att lösa det på. Att kassa sidor, att spara undan sidor och Ja, helt enkelt inte behöva fråga databasen hela tiden om det där. Det finns plugin till Wordpress som löser det där som på ett mycket snyggt sätt cachar undan sidor som statiska HTML-filer och när någonting ändras då uppdateras cachen och det skapas en ny cache och den nya cachen kan pushas ut till användaren. Så, cachning, det kan lösas också. Kommentarsspam har att göra med om du har en sajt som är helt vidöppen för att göra kommentarer och eh, om du dessutom eh, inte har någon form av captcha eller någonting sånt där på att få lov att skriva kommentarer. Då kan du råka ut för ett kommentarspam och det Inget roligt alls, det är jättetråkigt till och med. Så se till att ha någon form av captcha på om du nu vill tillåta kommentarer ifrån användare som inte är inloggade helt enkelt. Sen är det som så att om du istället väljer en kommersiell leverantör av CMSer då kommer du att ha support på det här. När du lyfter på telefonluren så kommer någon att svara och du kommer att få en support. Det finns med i de flesta CMSer skulle jag säga. Wordpress är open source och när du installerar Wordpress så finns det ingen konsult som kan hjälpa dig. Men varför inte göra så att man helt enkelt tar och ringer någon när det är som så att det behövs lite hjälp. När det börjar brinna så ring till någon. Det finns massvis med konsulter som jättegärna hjälper till när det börjar brinna så att säga. Så Hör gärna av dig och ring en konsult när det börjar brinna så har du sparat organisationen som, som använder sig av Wordpress en hel del pengar skulle jag tro. Wordpress är en jättestor spelare på banan. Vi kommer att titta lite siffror sen som visar hur stor spelare på banan det är. Men jag tänkte i alla fall att vi kan ta och titta på några exempel på sajter som faktiskt använder sig av Wordpress. Och det är några stycken. Ebay kör Wordpress. Yahoo kör på Wordpress. Ford Wordpress. Wall Street Journal, de kör Wordpress. Eh, Sony kör Wordpress. En liten tidning som heter People Magazine, de kör Wordpress. En annan liten tidning som heter New York Times, Wordpress. Eh, Wired kör Wordpress. Mozilla använder Wordpress. Och sen en nyhetssajt ni kanske har hört talas om, eventuellt CNN. Där kör de Wordpress. Nedladdningssajten Download.com kör Wordpress. Code.flickr, där har vi Wordpress också. Så Wordpress är ett väldigt vanligt verktyg man sätter upp för att kunna leverera webbsajter. Så om ni väljer att köra Wordpress så är ni i mycket gott sällskap för det finns väldigt många som använder just Wordpress. Att välja ett system som många använder det har en hel del fördelar. Det finns mycket kompetens runt Wordpress och man behöver inte leta speciellt länge för att hitta den heller. Vi kommer som sagt att titta på lite siffror sen också hur det står till med andelen sajter som kör Wordpress. De, de jag räknar upp precis här, de, det är inte de enda som kör Wordpress, det finns några till som kör Wordpress. Det är galet stort är det där. Men jag tänkte vi kan ta och lära oss lite mer om Wordpress vad det lider.